Hallå mina vänner, att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag är vi här då. Vi är i Forre och vi har kul saker som händer. Först ut så har vi jetpack som har kommit tillbaka till spelet. Jag tänkte att vi ska checka in och kolla in dem. Men vi har också, alltså det här är så fett. Vi har också Ezio Auditore. Han har släppts till Fortnite. Och han vet inte, han läckte ut för lite tag sedan när han äntligen kommit till spelet. Och det ser helt sjukt ut alltså. Det är så här. Är det något, vi har fått mycket så här realistiska IRL-gubbar och sånt i, inte Ezio, IRL-gubbar, men så IRL-gubbar och sånt från oss andra universum i Fortnite. Men jag vet inte, jag såg Ezio och jag bara, det var så här weird. Satt och kollade på de itemshoppen och jag bara, it's him, it's the guy from, it's the guy from Fortnite. Så att idag tänkte att vi ska köpa honom, astaggad. Typ det skinnet jag varit mest taggad på senaste, vet inte, senaste halvåret i alla fall alltså. Så att fett nice, 1800 V-bucks kostar det. Man kan också köpa stor bundle för 2800 och då får man Eivor också. Jag vet inte, jag har inte kört så mycket om nya Assassin's Creed-spelen. Jag är mer en sån här, kör de gamla liksom. Så att vi kör Ezio Auditore, 1800. Ej, vad nice där. Cape included, but no, where other backbling, but no capes. Okej, okay, så man kan ha annan backbling men inga andra kappor alltså. Kan vi låta det vara som det är? Det låter det vara standard liksom. Och vi fick någon Assassin's Strike också, det här då. Pickaxe, only to we, kan man ha hans pick, kan man ha hans daggers som pickaxe eller? Va? Ej, vad fett. Hallå KDL22 också, ni vet hur det funkar. Ja, det är jättemånga som bara skickar in DMs varje dag. Jag försöker alltid likea dem och svara på dem. Så att det får ni ha KDL22. Så då skickar in ett DM på Instagram eller på typ Snapchat också. Asfett. Ej, vad fett. Ej, vad coolt. All right, det var Ezio alltså. Nej, men alltså jag körde. Ska vi landa en av blimpsen alltså. Det är där nya jetpacksen finns. Ska vi landa Rocky Reeves blimpen? Det är min favorit alltså. Nej, men jag älskade Assassin's Creed 1. Jag körde Assassin's Creed 1 till 100%. Jag körde tvåan. Oh my god alltså. Min farsa tyckte så synd om mig. Jag satt och körde Assassin's Creed 2 till 100%. Och det fanns så här fjädrar i det spelet som man skulle leta rätt på. Och de var så här. Alltså det var typ 500 stycken, 300 stycken eller något. Jag sprang runt liksom i så här, vart var man? Venedig var man i. Och bara så sprang runt och letade fjädrar. Satt och kollade på någon YouTube-video och så här på min typ. Jag vet inte. Alltså så här Nokia 3310 man hade på den tiden. Gammal Sony Ericsson lur och bara så här, what's going on guys? Today I'm gonna show you where the feathers of Assassin's Creed are. Det var struggle alltså. Det var struggle. Men det var tider. Jag älskade Ezio Auditore-spelen. Alltså så här, Assassin's Creed 2. Jag älskade Brotherhood så bra. Revelations, asbra. Jag vet inte, jag fastnade aldrig för... Är det där ett problem eller? Det där kan bli ett jätteproblem för oss. Tjena. Jag fastnade aldrig för de nya spelarna. Alltså. De med typ Eivor och... Jag körde lite... Vart är... Alltså jag är mest rädd för andra snubben, är det? Kan vi... Okej. Okay. Sådär, jag behöver heala lite. I need heal, I am dead bro. Nej, men jag vet inte, jag har inte fastnat. Det är bara att jag inte riktigt haft tid att spela så mycket av dem. Jag körde lite av... Oh, perfekt. Av... den i öknen, vilken heter det? Det är Origins, visst är det? Det var asnice. Men jag hann bara kört typ en dag innan jag var tvungen att hitta på en massa andra saker. Så att jag är fett taggad på att sitta och lida lite av det sen. Det får vi göra, det blir fett kul. Vi körde ju lite Unity, vi sätter det. Det är ju franska spelet på kanalen. Men det var typ det sämsta Assassin's Creedet alltså. Det är väl så mycket buggar. Ej, där är jetpacken. Det gick inte att köra alltså. Okej, låt oss byta ut medkit då. Equip. Vad nice! Okej, första gången. Jag har inte kört jetpack på länge i förr. Jag kommer ihåg hypen när... en Victor Crown någonstans. Vad är det här? Jag kommer ihåg hypen när det släpptes. Alltså, det var tider. Det var sån här. Vi är Ezio Auditore med jetpack i Fortnite. Allt med det här känns fel. Allting med det här känns så fel, alltså. Jag klagar alltid. Det bara känns... Something ain't right, alltså. Åh, oh, det är så konstigt. Ändå nice. Är det någon som har snott Victory Crownen nu, eller? Jag såg att någon som var där nere som hade dött. Okej, okay, checka IO-lådan. Här borta. Finns det någon mer loot här vi behöver... Jag hör någon. Det är någon jetpack, bro. Det är en till bro med jetpack. Nu gör vi sådär, eller hur?
Visst har vi Ranger Assault? Vi skulle ju behöva ha det, när vi bara har close range vapen alltså. Jag vet inte. Tanken är NPC, eller hur? Ooh, kolla här! Kan vi... Hey, nice! Alltså det här, i no builds, jetpacken är soft ju. Jetpacken är jätteskön i no builds. Jag vet inte, alltså... Den är inte, alltså, jag kommer ihåg innan jetpacken kom, man var så här nojig i MK7. Man var nojig att det skulle så här förstöra forror och vara så här för OP och sånt. Det visade sig vara helt lugnt och inga problem alls. Men man var lite nojig där ett tag. Sen så tog de bort det, jag vet inte varför de... De har alltid på sig för. De tar bort nice saker och så lägger de till dem ett tag senare. Det är så här. Det är ändå soft att de har den rulliansen, du vet. Det blir aldrig gammalt på det sättet. Okej, jag vet inte, vi får kolla ifall... Är det NPC eller hur? Ja, de sitter och chillar. Känns lite fel att springa på ett så det tar det väl jetpack alltså. Så här från 1400-talet till en jetpack i forre. Thermal scope, visst kör vi den alltså. Okej, har vi tanken som börjar rulla mot oss nu. Tjena! Leave me be bro! Hallå, jag har blivit bra på att skjuta ut folk i tanks. Jag satt och körde lite med en polare häromdagen. Och vi hade typ 2 tanks som rullade upp på oss. Men jag köttade ut båda 2. Jag sköt när man skjuter den hela gula luckan liksom. Så köttade man så lätt. Jag behöver searcha den här för challenge. Okej, repair torch, thank you very much. Se hur mycket... Vart är han? Hello bro! Oh my god, alltså det är läskigare den där SMG. Han måste bli så förvirrad! Jag undrar om han såg oss, jag tänkte så hoppa in lite skoj skulle så hoppa in i bilen och skrämmas lite. Jag var inte... Okej. Ändå kul. Ändå kul. Sjukt random, sjukt onödigt. Men ändå kul. Så det handlar om, du vet. Alltså, jag behöver medkit, jag behöver HP nu. Här då, kan vi... Där då, okej, nice. Alltså med IO patrols. Ja, jag trodde det var en legendary kista, det var en vanlig. Ja, knas, det såg ut som det. Chug splash, ingenting vi behöver. Okej, vi behöver röra på oss. Vi har en lång cirkel. Skulle kunna plocka en sån här på vägen. Thank you very... Ja, är han bakom oss. Ej, tror att vi tog den. Okej, vi behöver verkligen röra på oss. Men det är bra att vi vet att vi har en dude bakom oss. En banan i kostym, okej. Ifall ni ser någon banan i kostym... Skrik! Okej, skrik! Letar efter en banan i kostym. Inte sett någonting än. Det verkar som man är blind och inte fattat att det är en storm på väg. Mr. Banana Man? Hello? You coming? Or... Skit i det. Hoppas det finns någon till kista här. Jag har challenge på att leta genom en till ammo-låda eller kista på sån IO outpost. Har vi någon... Åh, är vi bil? Kan vi... Nej, inte en enda tag på honom. Det där var lite sämst skott alltså. Jag vill inte snacka om det. Har vi någon kista? Någon låda? Nej, har vi inte. Okej, vi kan komma upp till taket här. Åh, spelare! Okej, taggar de 50. Har vi banana man? Ja, det har vi. My god. Är det där banana man eller? Jag skulle precis säga, har vi banana man någonstans? Vi har glömt bort dem, så såg jag, tänkte inte på att vi hade cykel sån här. Oh my god, skrämde skiten ur mig. Kan vi... Ah, det är inte banana man, vem är där? Jag trodde det var banana bro, det var inte banana bro. Vem är där? Vem är det till? Okej, banana man kommer plocka honom. Yeah, I trust... Nej, banana man är till vänster. Jag vet inte. Alltså min situational awareness idag, jag vill inte snacka om det. Ja, jag var ute på jakt efter en banan och sen så var jag ute på jakt efter någon challenge och sen så nu så är vi här och... Okej, skit, jag har ju... nej, det var en snubbar uppe. Vi kan inte. Jag har dåliga minnen av det här stället. Ni som såg min förra video vet exakt vad jag snackar om. Det är... Jag gråter lite när jag tänker på det. Så att vi... Ifall jag får gissa så kommer varenda snubbe vara här om typ 2 sekunder i den här cykeln. Kommer jag klippa hill upp här? 90, 95. Nice. Okej, upp här. Jag måste kolla ner, jag vill testa Etzio, så vi har ju standard pickaxe. Åh, kan vi köra här? Kan vi... Åh! Han kommer. Oh my god, skrämde skiten ur mig, Jesus Christ. Kan vi testa vår Etzio-grej förresten? Jag vill bara göra det. Här... Assassin Strike. Okej, nu tog vi in dem, och sen så tar vi ut dem. Jag glömde bort det innan. Får vi... Ej, då får vi hans pickaxe! Åh, wow! Nej, den är asnice, men askonstig! Oh, varför känns den typ skitstark? Skojar du, eller? Jag vet inte om jag gillar den eller inte. Den är helt klart annorlunda. Men jag tror jag...
Jag tror jag gillar den. Jag tror det. Vart är kissan någonstans? Är den under? Nej. Jo. Jaha. Okej. Okay. Thank you, thank you. Okej, okay, har vi något? Vart kommer den här skottet från? Okej, okay, det är problem. Alltså, vi... tar oss ut på... för vi har för mycket folk på alla olika sidor och kanter här. Det är det. Har vi vattnet åt? Nej, vi har vattnet åt fel håll. Vart kom... Kan vi... Vi måste döda dem. Tack, bro. Okej, okay, perfekt. Alltså, sådana här snubbar är läskiga, men man måste bara våga fightas med dem. Man kan inte, för de är så här. Alltså, speciellt han var ju... Han hade ju bara... Nej! Är det en bilare? Ja, det var det, men det är inte en som vi kan köra. Ah, knas. Ha! Fri! Nu får vi testa för jetpacka nice eller inte. Ha! Fri! Okej, okay, ärligt. Let's go. Det är typ asnice. Jag vet inte. Ska vi köra vidare? Alltså jag tror i no build så tror jag jetpack kan ha stor påverkan. I standard build-läget, I don't know, jag tror inte det. Jag vet inte, alltså så här. Det hade inte så mycket påverkan. Jag vet inte, ta den fighten. Påverkan förut. Vi behöver skit. Ah, skit. Vad gör min gubbe? Nej! Min gubbe fick sån här psykosflyg. Han fick sån här, jag flyger, han börjar flyga till Bangladesh och grejer. Alltså han på riktigt slutade inte flyga. Vi behöver kvittan, trucky boy. Let's go. Vi behöver komma bort lite från alla människor. Alla är precis här borta. I huset i cirkeln eller? Taket är i cirkeln. Vi skulle kunna campa här, kolla vart nästa cirkel blir. Jag har cirkel som är på G. Perfekt, okej. Okay. Upp på, jag tror inte någon sitter i huset. Skitbra. Kolla, taktik, för nu har vi hela vår rygg är klärd. Vi har absolut ingen bakom oss som inte... Ey, banana man lever! Oj, vi måste se honom sen. Jag vill veta vad han håller på med. Alltså, han är min hjälte. Så länge banana man lever, då är inget förlorat. Alltså. Då är inget förlorat. Nej. Okej, okay, bounty expired. Det är lugnt. Banana man lever fortfarande 8 pers kvar. Ingen fara. Allt är lugnt. Okej, okay, check efter folk. Vi har storstad där nere. För jag tror att alla kommer vara på den här sidan kartan. Det är ditåt jag tror folk kommer vara. För att med tanke på cykeln har rört sig. Ey, Bottis! Banana man dödade honom! Ey, banana man fick en kill där borta. Okej. All right. Spännande. Jag röstar på att vi rör oss ner mot Sleepy Sound. Ja, det kan vara folk här. Det kan absolut vara folk här. Så vi får lite chill alltså. Okej. Nej, rör oss nu. Det är nu vi har chansen. Glida. Göm oss bakom stenen för att behöva skjuta. Bra. Tagga till honom. Gör honom lite rädd. Han ska inte få någon pondus. Han ska inte tro att det är så här. Det är bara att springa på här. Och sen in... Ja. Skit. Jetpack, jag gillar jetpack. Jag är lite rädd. Vart har vi... Ta oss bort. Åh nej, fastna. Nej, jag är så död. Nej, jag missade alla mina skott. Jag vet inte vad som hände. Jag fick inte in en enda träff på honom. Mitt sikt var typ en millimeter off. Han hade också gett. Varför var han så seg för? Åh, men... Okej, jag vill kolla hur många som är jetpack. Och så vill jag framförallt kolla hur det går för Mr. Banana Man. Vi har en med jetpack, en som dog. Ingen av dem hade jetpack. Vi har... Banana Man! Ej, bananen! Bananen är jetpack! Bananen! Jag believar. Det är 4 pers kvar. En med jetpack som dödade oss. Någon random bee som blir skjuten av någon snubbe utan jetpack. Och sen bananen som sitter och chillar med jetpack vid cirkeln. Jag tror på bananen. Alltså, vinner han, då vinner vi. Okej. Okay. Så bananen satt sig själv i fängelse här långt. Jag vet inte vad hans taktik riktigt är. He do be chilling. Oh my god, han är på att brinna till döds här. Jag vet inte vad den. Bananen är typ pro player. Han håller på att kasta eld på allting. Oh my god, bananen kommer från kill här. Nej. Nej! Bananen! Vad hände? Nej! Han bara dog så snabbt och så tyst. Han bara försvann. Nej, bananen. My brother, nej. För han, jag såg att han satt och kastade en massa eldgrejer. Jag bara, bananen är ju pro... Nej. Ska han som dödade oss vinna? Nej. Bananen förtjänade. Han satt och kastade eld och grejer. Alla blev brända och sen så bara dog han från ingenstans. Åh, det här kan bli spännande.
Nej! Oh my god, vad synd. Rest in peace, bro. Är det där en? Ja, det är det. Det är en sweaty boy. Det här kan man kill för oss. Nej, han har shieldkick, skit. Eller? Kan ändå vara kill. Det kan vara kill. Det kan vara kill. Nice, nice, nice. Han vet inte, aggro pushar det tar för mig sådär. Åh, vi har en till du där, vi har en till du där. Du får in en fet sniper där. Vi har en hunter. Vart är han? Nej. Här där. Hade det kunnat gå bättre. Eller? Hey, nice. Okej, okay, rest in peace. Två bra kills. Jag har rätt så bra loot, mina vänner. Oj, tank som springer uppe. Jag är lite... Jag vet inte, jag älskar MK7. Men jag är lite... Jag hade hellre haft den som SMG. Eller fattar ni? Jag vet inte. Jag tänker att vi ska byta ut vår typ Stinger SMG mot en... mot en, vad heter det? Mot en sån här long range rifle. En thermal. Det hade varit typ drömmen. Jag känner att jag bra, jättebra loot. Men det är bara så här endgame med MK7. Jag vet inte, jag känner mig inte så bekväm bara. Jag vet inte ifall det är jag som är dum som inte gör det. Eller ifall ni brukar också köra MK7 endgame. Jag vet inte. Där, jag kan få in några. Jag får in några taggar på den. Men det är lite, alltså det är lite. Den är lite knepig på long range alltså. Okej, okay. Jag är så, jag, jetpacken dock. Jag gillar den jättemycket. Jag gillar jetpack sjukt mycket. Jag får se om jag kommer fortsätta använda det framåt, men jag tror det alltså. För jag tycker om att landa på blimpsen, det är garanterat att man kommer hitta den där. Den kan verkligen rädda en hur jobbiga sitt... Var någon som var i vårt hus där? Oh, rest in peace, brother. Han har det jobbigt nu. Han har det riktigt jobbigt nu. Ska vi gå och kolla för landa något? Nej, han sköt oss med vanlig MK... Åh! Oh! Alltså i sådana lägen gillar man MK7. Wow, vad vi hade dött om vi inte hade haft MK7 där. Skojar du eller... Gud vad han blev stöttad. Men wow, varför är det så många på den här sidan av kartan? Typ hela matchen här. Vad hade han? Åh, hade han guld igen tror jag. Okej. Låt oss. Varför är det så bra loot för? Okej. Okay. Men han hade också MK7. Varför han så... Vi tog... Var det bara så vi fick en sjuka skott på honom? Vi fick in värsta träffarna. Ska okay, heal upp vårt sprint. Sen så lägger vi ruschen. Vi ska bort hit. Vi tar oss i... Okej, you're being hunted. Bounty completed. You survived. Very good, very nice. Jag vet inte. Så vill jag få upp lite mer HP. Är det här något mission vi behöver göra? Vi försöker göra så många om Help the Canyon 7 Reclaim. Just det, Condor Canyon. Okej. Okay. Missing Battle Bus Plans. Thank you, thank you. Jag gillar de här questen alltså. Men det hade varit nice om man kunde göra alla på samma gång. Alltså nu är det så här. Du kan göra liksom... Vi kommer säkert dö nu så här. Man kan liksom göra en typ där, en per vecka. Det hade varit... Det där är läskigt. Varför står en bil här? Är det någon som gömmer sig i buskarna? Det är spikat att någon gömmer sig i buskarna alltså. Jag är jättesäker på det. Det känns inte bra det här. Det känns som att gå ner fälla. Jag skulle vilja få upp vår sista 50 i sköld alltså. Nej, jag vet inte. Nu gjorde du massa ljud i onödan. Jag vet inte. Det känns konstigt att bilen var övergiven just där alltså. Det känns som ett skumt ställe att överge en bil på liksom. Helt ärligt. Jag har ingen aning vart det är nu. Alltså vart är vi på... Oj, här ligger loot. Vart är vi på kartan? Varför ligger loot här? Men vart är vi på kartan liksom? Alltså vad är det för place vi har hittat till? Högst såklart. Åh, kistor. Det är allt du behöver. En stor potion. Thank you, thank you. Very good, very nice. Det brukar jag säga så här. Är det... de sista 90 HP behöver... Nej, bara för att jag sa så. Jag hade inte. Men eftersom jag sa kommer bara de sista 10 HP:erna. Då behöver man alltid dem. Då hade vi så här. Vi hade dött på typ 1 HP kvar. Eller ni fattar. Det hade varit så definitivt. Försöker röra mig längs kartan här. Jag vet inte. Alltså, jag tror inte jag har varit här någonsin på den här delen av kartan. Alltså här, utanför The Joneses på kusten. När man här. Det är väldigt spännande sista cykel vi får. Mycket skydd. Mycket skydd. Mycket skog. Vilket kan vara... Jag tror det kan vara bra för oss. Med tanke på att vi är MK7. Men inte så mycket long range liksom. Vi är MK7 och så här rör... Alltså vi är perfekta loadouten för att röra oss mellan skydd och grejer. Stinger SMG. Jag vet inte. Jag känner inte att jag hade överlevt utan den faktiskt. Den känns onödig. Eller fattar ni vad jag menar? Stinger SMG och MK7 är ingenting jag kommer köra i framtiden igen. Jag hade hellre haft en thermal. En thermal istället för SMG. Då hade det varit, det är typ min dröm. Ej! Det här är typ min drömloadout tror jag för den här säsongen. Förutom SMG. Byt bort den mot en thermal så är vi hemma. Helt ärligt, jag tror det är en jätte nice loadout. Eller typ en sniper eller något hade varit också nice. Istället för thermal. Oj, det är den här. Eller? Var någon i huset? Jag vet inte, måste vara så för cirkeln. Det lät som någon i huset. Vänta, jag sätter mig i busken och chillar. Lyssna. Här är. Åh, vi har dröm. Är det någon?
Är det någon här? Gick han upp i level? Varför hörde ni ljudet? Han lät någonting konstigt. Jag tror det är någon här alltså. Det är jätte... Det är fyra pers kvar. My god, varför är det så tyst? Oh, det kommer någon. Han kommer. Hör han mig? Jag undrar om han hör dem. Han är precis bakom. Skoj, han är precis bakom träd. Nej, det var äckligt där. Jag hoppar fram. Nej. Nej. Nej! Nej! Skit också! Vad är det där? Jag flög, jag var ju typ 10 meter upp i luften. Men jag... Seriöst, är det så där vi dör? Det där är så orättvist. Det där är så... Snälla köttan och snälla spray. Kom igen, rosa mannen, ta... Det var någon där, jag hörde någon där. Kom igen, yes! Nice, let's go. Jag visste att det var någon där. Jag hörde det alltså. Jag visste att det var något litet ping eller någonting som lät. Det var en crowdwind, har vi. Vi har... Oh my god. Ey, sweaty boy alltså. Sweaty boy. Han var inte jätteväl förtjänt av den där vinsten. Alltså jag blev så skrämd när det kom in en bil från ingenstans. Oh my god, vilken konstig sista cirkel. Men jetpacksen, jag gillar dem alltså. Jag gillar dem fett mycket. Etsy Auditore också. Riktigt 10 av 10 skin. Fett nice. Pickaxesarna, jag körde lite mer med dem. De är nice, men jag vet inte. De är inte... Man glömmer bort att byta över till dem. Men så här att det finns som möjlighet. Det är riktigt ofta inbyggd grej. Riktigt, riktigt nice. Mina vänner, världens tack för att kolla på dagens video. Jag har haft det fett trevligt. Ifall ni tycker om sånt här, glöm inte att checka in alla andra forum videos på kanalen. Finns 1 miljard stycken alltså. Och det finns en spellista med massa videos från kapitel 3. Tills nästa avsnitt, ta hand om er. Ha det fett bra.